hand och ut i tid och solen skiner jättefint här. Klockan är en 13 och ja, cirka 1:45, eller vad jag säger. Jag är 15:43 klockan, så att det är 15:43. Så klockan är fint solväder, skönt. Så att nu ska jag ut och åka lite. Jag har ju passat till också här vid den här fina parkeringen här liksom vi där vi idag tänkte ska höra på klockan 4 slaget idag, eller den klockan som slår 16:00 tänkte jag då. Så att vi tar det sen när det kommer, så nu ska jag ta en liten paus. Ja, man sa ju på vädernyheten innan som jag lyssnade, de som var igår kväll då, så det var 15 minuter tror jag här på där, och så pratade man om att det snö var på väg, så att ja, det tydligen skulle vara fina bästa dagen nu idag för att det skulle bli höstryst. Vi får se hur det blir, om det stämmer, jag vet inte det. Men det är i alla fall väldigt fint väder idag. Med väldigt blå fin himmel, så att nu ska vi vara på 4-slaget här idag tänkte jag. Kan vara kul att få med det också idag tänkte jag. Innan jag får vidare på min åktur för idag, så att. Ja, det hade jag tur. Nu kommer den stora bilen här precis. Hade den bussen kommit här då, så hade jag inte hört det lika tydligt. Nu hade jag tur. Kom precis mellan gluggarna här, mellan trafikens. Hej. Jag tar och filmar det fyrslaget här. Nu ska jag ta och prata med en som kommer på besök. Så att, vill du vara med på YouTube? Ja, det går bra. Okej, vad kul. Får jag med en ny YouTube. Hej, hur är läget? Hejsan. Det här är Daniel. Daniel är det. Ja, Svensson va? Ja, precis. Ja, vad kul. Du är också ute och åker moped idag, så en gammal fin monark där. Ja. Vad roligt. Just det. Ja, jag påminner om den som jag hade förut, en gammal skoter. Ja. Det var så här knä, så här plåtskydd framme här då. Okay. Och trampor där kommer jag ihåg, så var tvåväxlat uppe precis som på den. Ja, just det. Och den här mätaren känner jag igen också, jag hade också en sån där. Så att, det är väl en saxmotor på den också? Ja, det är det. Jo, jag hade precis samma där. Har du tandrem på den också, eller? Ja, det är kedja. Det är kedja, ja. Just det. Ja, där hade jag på den här E-Typing-krisen som jag hade förut, och farsans gamla. Ja. Så att det är det här symmet som jag har då, den 2001. Ja, okay. Är det 70-talet någonting det där, va? Ja, den 70. 70, ja. Ja, ja, fina de här gamla. Jag tycker de är läckra. Ja. Har du varit med i den här Ross Riders och någonting i sommar? Ja, inte så mycket. Jag har mest kört ute på egna turer och kört den. Ja, det är skönt att åka på egna turer. En gång sådär, så får vi se när nästa gång blir. Ja, jag har inte bestämt så att det. Ja. Men vi var väl en 9 stycken tror jag som åkte då. Jag hade på YouTube, ja, när vi åkte då. Så, att, ja, så vi var ett gäng här, fast det var roligt. Härligt. Så vi stannade till uppe vid flygfältet där då. Så det var kul. Ja. Ja, vad trevligt att träffa dig. Ja, detsamma. Har du så jag skickade videon till dig innan? Ja, jag såg det. Jag har lagt in en matlagningsvideo här nu precis innan jag får ut. Ja. Jag stekte lite köttbullar och ägg och sådär. Och det gör grönsaker och så. Så att. Ja. Ja, men vi säger hej till tittare. Ja. Så där har det bäst. Det finns ju solen värmer så skönt när man åker på den där åksträckan nu. Så att jag ska åka bort till Västlingmolen, tänkte som jag brukar. Jag ska åka in över de här vägarna in här sen. Bara åka lite hit och dit för att se vad det är vägen. Nu ska jag få vidare. Hej! Jag ser att folk, de passar på att klippa. Någon passar på att klippa gräset och sådär. Så att det och så vidare. Så att det är fint med bergen där. Nu ser man att det är höstfärg här. Så att det. Ja, nu ska jag kanske stanna till lite här bara. Jag har ett rött och fint höstlöv där. Hackspetten är uppe här någonstans. Jag ser inte den. Den är någonstans uppe här. Ja, ibland får man bara höra ljudet. Ja, den hördes väl kanske lite grann här i kameran. På inspelningen.
Hopp. Det var det. I alla fall ljudet av en hackspett. Förra gången så på tidigare videor där det såg kunde man se hackspettarna stå och hackade på en sån här telefonstolpe eller en sån här lampstolpe i trä. Ja, nu ska jag vidare och fram där. Hej! Skönt den är värme. Solen, det lilla som... Ja, det är inte sån där jättevärme som det var i sommars inte, men det är lite... Det känns att det är värme i alla fall. När man sitter så här i solen där så passar det lite. Så nu ska jag passa på att åka bort där lite grann och se vad händer. Kul att bara åka lite, det blir bara... Ja, var förbi verkstaden där Roland brukar vara och det var en annan som var där på att skruva med bilen då, så att jag är i alla fall på rätt väg nu då, så jag tog på fotboll alltihopa, så att det lät ju bra. Får se om Roland kikar förbi lite senare sen. Jag vet inte om jag är ute någon far någon mer sen. Det var på om Roland kikar dit och jag är ute och far, det visar väl sig. Så får vi se, så att ja, men ha det bäst. Hej!